Hej, Anneli från Riksantikvarieämbetets arkiv. Varje år den andra lördagen i november brukar vi ha arkivens dag. Och i år så håller vi den 13 november. Det var ju så att förra året så kunde vi inte ha öppet, men i år så kommer vi ha det. Och Anna, du håller ju på att förbereda för arkivens dag. Precis, jag letar efter material som passar på temat röster i arkiven. Hittar du något spännande? Ja, absolut. Det finns ju ganska mycket här att ta av. Du kommer ju att hålla visningar här nere också, eller hur? Ja, eftersom det här är vårt arkivmagasin som vi i vanliga fall inte släpper in besökare i, så har vi visningar på arkivens dag när man är välkommen att följa med ner. Det är klockan 12 och klockan 14. Vi kommer hålla öppet mellan 11 och 3. Ni är så jättevälkomna hit.